Jag ska skriva det här utan 10 potens, 10 upphöjt till minus 6. Det här kan jag skriva som 1 genom 10 upphöjt till 6. Så där, och det här är lika med. Oj, vi kan skriva ett lite snyggare streck här. 10 upphöjt till 6 är det samma som 10 gånger 10 gånger 10, 3, 4, 5, 6, 1. Och 10 gånger 10 gånger 10, det är 1000, 10 000, 100 000, 1 miljon. Så där, så det här är samma som 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 1 delat med 1 miljon, alltså en miljontedel. Och då blir det alltså 0, om vi skriver det i decimalform, 0,10 delar, 100 delar, 1000 delar, 10 000 delar, 100 000 delar. Sen har vi miljondelar, sådär. Så en miljondel.